välkomna tillbaka till min kanal. Jag har faktiskt precis gått upp. Jag sover lite längre nu för att jag har börjat ha en lite högre dos av mina sömntabletter. Och det gör faktiskt att jag sover. Men det är svårt att vakna. Selma, hoppar du ner? Jag är ingen möbel. Nu då? När du ska stå som Kristi mitt puder till slut. Jag använder ju bara den här burken till förvaring. Det är inte Lumines puder i, utan det är det här pudret jag använder. Men alltså den här burken är så dum. För det är som en kryddburk. Så jag brukar alltid hälla i lite. Typ så här mycket så räcker det alltså aslänge. Jag tycker det här pudret är jättebra. Så tips. Jag tror att jag köpte mitt på Beauty Bay. Har jag nog köpt det. Och det är ett väldigt bra puder för att det är så här, det ser inte pudrigt ut. Det ger ingen färg, utan det bara sätter sminket så att det håller sig på plats. Den här börjar ta slut. Denna är faktiskt jättebra på vintern och sånt här när man är torr. Så den brukar jag alltid använda efter att borsta tänderna. Jag tänker att vi kör igång och börjar med julpyntningen. Jag visade ju er allt julpynt igår som jag har. Jag är lite så osäker på julgranen, men jag tror nog att jag ska ha den ändå. Den förmedlar ju väldigt mycket julkänsla. Men jag är inte helt säker på vad jag ska ha den. Och jag sa ju det igår att jag tycker det ser typ konstigt ut att man har en julgran. Och sen så har man typ så här andra tropiska växter. Så jag vet inte om jag ska flytta in min Calathea och palmen i något annat rum så får de stå där så länge nu över jul. Alltså jag har ett katthår här. Jag håller på att bli galen. Om jag tar bort växterna därifrån och kanske har julgranen där. Jag ser dig. Sluta tugga på granen. Det är inte bra att äta plast, lille vän. Nej. Siri. Nej. Nu går du ner. Siri, du kan få det i halsen, lille vän. Hur bra är det? Vi vill inte ha en död katt. Ingen död katt. Nej, Siri ska leva. Ljuset syns ju inte så bra nu när det är så ljust. Vi får se det ikväll. De här tomtarna, de är köpta på Ikea för några år sedan. Hjälper du mig, Siri? Hon försöker få plats i korgen. Men det går inte så jättebra för att hon är väldigt mycket större. Här på borden så vill jag ha den ljusstaken. Så jag tänker att jag ska ta bort allt detta. Jag har ju tre olika kuddfodral som jag brukar använda på julen. Alla är köpta på H&M Home. Men det är flera år sedan så jag vet inte om de har dem längre. Den ena ser ut så här. Sen är där en sån här vanlig röd i sammet. Och sen till den finaste. Den här med en liten guldstjärna på.
But of course it's not true. They say Santa ain't coming around. På vårt matbord så vill jag ha våra ljus som vi har. Men jag ska sätta dem som en... vad heter det? Adventsljusstake. Så jag har den här marmorbrickan som är mer avlång. Så jag tänker att den blir bra. Som ni ser här nu så har jag ju massa med ljus som står så här. Så jag ska ta bort den här fyrkantiga och så ska jag inte ha alla ljusen. Och så får det stå 4 ljus i denna. Jag har stött på ett litet problem. Jag har bara 2 sådana små ljus som jag tänkte att jag skulle använda. Men jag har 4 stora. Men de får inte plats om man ska improvisera. Jag vet inte. Fan. Okej, jag har en sak i källaren som skulle kunna funka. Den här var det jag hämtade. Den är ju mycket större. Så att det får plats ljus på. Vi får se hur det blir. Jag blev faktiskt inte nöjd med det heller. Alltså jag tycker typ att det blev för stort med de stora ljusen. Det tar liksom över hela bordet. Alltså jag tror nog vi får avvakta med... den där, jag orkar inte åka och handla någonting idag. Det kan jag säga redan nu. För att vi har en jättebra parkeringsplats. Plus att vi har kört ganska mycket de senaste dagarna så jag vill inte använda bilen. Men mina föräldrar ska komma imorgon så jag ska kolla om de kanske kan köpa med sig ljus. Så att jag kan fixa det imorgon i så fall. Jag funderar på om jag ska ta här på den här bänken för jag tänker att jag ska göra om helt här. Ta bort alla grejerna och så göra något helt nytt med ljussakerna. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself. In a cabin out of nowhere, just us and no one else. Nu ska jag faktiskt ta en liten lunchrast. Alltså jag börjar bli lite trött på det här. Det blir inte som jag vill. Alltså åh, jag hade så många idéer och tankar på hur jag ville julpynta i år. Men ja, det kommer inte bli så. Det får bli som det blir helt enkelt. Men jag tycker bara att det blir fult just nu. Här har jag lite linsgryta. Jag tror att det jag behöver göra nu är att försöka plocka undan allting som inte ska vara framme så att jag mer får ett... Så att jag mer ser hur det ser ut egentligen. Och inte att det bara är stökigt. Nu känner jag mig ganska färdig med allt det som jag har just nu. Jag ska ju fixa med den här adventsljusen. Imorgon. Och sen så skulle... Jag fick ett sms av min moder.
Så hon skulle köpa några smågrejer, så jag vet inte vad hon har köpt. Så vi får se det imorgon. Då tillkommer det några saker till som vi kan hjälpa med. Och sen så kanske jag, ja, om jag hittar några grejer som jag typ tycker om under tiden, så kanske det kommer mer. Men då kommer jag visa er i de andra vloggarna. Det är ingen brådska. Det är fler dagar kvar den här december. Men så här blev det här i alla fall. Inte så mycket grejer. Jag flyttade in den här för att fåtöljen här. Jag tycker ändå den passar in nu när här är rött. Och så blir det väldigt tungt när palmen inte står där. Så jag behöver ha någonting där. Så vad blir denna fåtöljen? Här är ju inte så himla mycket saker. Det är ju bara julgranen. Och sen så tänker jag, när vi har slått in julklappar och sånt, så kan de ligga här under granen senare. Soffan väldigt simpelt med nya fodral bara. Och så den ljusstaken där. Och sen så ska jag fixa med det där imorgon. Och som jag sa i vloggen igår, så kommer jag inte julpynta i något annat rum. För att jag, alltså, jag tycker inte det känns som någon mening med det. För att vi liksom inte är färdiga med hur det ska se ut. Som köket ska göras om lite. Vi ska göra om på kontoret sen. Sovrummet ska också göras om. Balkongen är där ju ingenting på. Så det känns onödigt att... Och jag måste nysa. Så det känns onödigt att julpynta i rum där vi liksom inte ens har fixat färdigt i vanliga fall liksom. Jag satte faktiskt en grej i hallen. Här satte jag faktiskt en liten tomte. Så här är lite juligt också. Så nu har jag alla de här grejerna som jag hade framme som jag behöver sätta in. Min dator vill inte riktigt funka som den ska. Men det är så jävla seg ibland. Så ja, jag kan inte göra det jag tänkte göra. Men jag håller på att ladda upp en video. Så jag ska vänta tills den är uppladdad. Så kan jag stänga ner lite fler program och sånt här. Så kan jag göra det jag faktiskt tänkte göra. Hej! Oj, förlåt, väckte jag dig. Hon har blivit jättebrun i pälsen. Så när man ser henne i solen. Ni ser här. Hon har blivit brun. Det är vinterpälsen som har en annan färg. Du tvättar mig också. Är jag skitig? Ja. Jätteskitig. Alla vi tre har mist här. Jag har suttit där, kollat på TikToks. Siri har legat där. Sen har legat där. Siri är skitsur för att hon har börjat sova här uppe. Annars har hon aldrig precis legat i den. Men hon gjort det de två senaste dagarna, så skulle hon hoppa upp där nu. Men Selma ligger ju där för att det är ju Selmas plats. Så nu är hon jättesur och ligger här nere. Vad fin du blev när du tvättade dig. Jo. Jo. Nu kom solen! Solen kom fram! Ja. Jag är sugen på något gott. Kommer Sebbe bli skitsur. För att jag öppnar Pringlesen som vi ska äta ikväll. Jag får inte ens upp förpackningen. Nu. Jag hoppas det ska gå. Han kommer nu. Nej. Jordan. Nej, ni ska inte få godis nu. Det är jag som ska ha godis. Alltså tryfflar, alltså det är så gott. Det är så gott. Jag vet inte vad jag ska ta vägen. Jag ska prova att baka tryfflar. Och se om jag kan göra dem så goda som de man köper är. Jag behöver fixa här också. Ja, det får Sebbe göra. Jag har ändå julpyntat så han kan ta disken. Min saft är nästan slut. Jag har ju den här stora. Som jag fyller med saft. Funlight Cloudy Apple blir det.
Den är fin, mysig. Ja, tack. Låt för dessa paj, men jag får inte göra någonting i spelet. Då gör jag mina roller. Siri, snälla, var försiktig med fåtöljan. Siri, klös inte på den. Nu har det faktiskt blivit alltså väldigt mörkt, så jag tänkte att jag ska tända ljusen här så får vi se hur det ser ut. Kolla så mysigt det ser ut. Med julgranen där. Alla ljusen som är tända. Så himla mysigt. Och tänk så mysigt det kommer att bli sen. Här borta när jag har ljusen där. Och sen så har vi ljusen här som är tända. Det känns lite juligare nu. Imorgon så kommer jag troligtvis. Jag tror det var någon ljusstake. Så då kommer det bli lite mer ljus. I fönstret. Så det kommer ju bli jättefint. Men det är verkligen så himla mysigt nu på kvällen. You've taken care of our son. Thank you very much. I'm sure. You seem like a very caring father. What is your fucking problem? Det är typ storm ute, vi blåser iväg. Nej, alltså vi kan inte gå i det här. Jo, vi kan gå lite runda. Nu så ska vi ta och gå och lägga oss. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi imorgon. Hej då!